fronten. Den har också det här justerbara ljudhålet. Man kan ändra bastonen. Sen har den valnöt i fronten då. Men det är bara ett tunt lager valnöt. Det är mest för designen faktiskt. Sen har den björk under också. Och det här är lite tunnare lock än standardmodellen. Så det blir lite mera, lite djupare bas. Och lite... Den är lite mer lätt spelad här, här uppe. Det är lite träigare i och så. Och den här har också det här fixed snare system, fast det här sitter det här nere då. Och det har ingen betydelse riktigt var det sitter. Det låter liksom... Ja, det låter ändå. Och... speciella med den här lådan är att den har två stycken säger-system. Dels det fasta, sen har den ett justerbart som man kan fälla bort helt eller fälla på i olika lägen. Så när man har av helt hållet, då är basen torr så där utan skrammel. Medan fortfarande finns säger i fiskanten, om man gillar det sandet. Sen kan man fälla på den gradvis då. Så får man mer och mer skrammel i basen. Ja. Personligen tycker jag inte om det så jättemycket. Man får hitta det läget som man gillar bäst. Den här. Nu har jag också en dämpmatta i de här lådorna. För att det blir väldigt mycket övertoner som hörs när man mickar upp lådan. Som att det studsar runt genom, mellan väggarna. Så då har jag en dämpmatta som gör att det blir lite mer toppljud. Och jag visade förut baslaget och utgångslaget. Man kan ju också pitcha det här basljudet. Man drar med hälen på fronten sådär. Ibland kanske man vill ha en torr bas. Så det där med torr bas, förstår ni vad jag menar, att det inte skramlar om den. Så är det ju, traditionella cajonen från Peru är ju väldigt torr ljudet, den har ingen säger. Så jag ville liksom göra en kombination av en peruansk cajon och en flamenco cajon då, som jag kallar det, cajonen med säger i.